Hej och välkommen tillbaka till min kanal. Camilla heter jag. Till dagens video. Jag tänkte testa lite smink här. Limited edition. Kollektionen från Essence. Liten blush. Blush highlighter. En liten palett. Och så Hazelnut. Så. Mascara, plumping lip oil och ett läppstift från Essence. Jag har även en ögonskuggsbas från Essence i deras limited edition Lion King. Vi kör. Ta en svamp och ta bort lite överflöd. Gud, det känns som att det var jättelänge sedan jag provade ögonskugga. Så här ser ju lilla paletten ut då. Liten pearl... Vad heter det? Paristorn tänkte jag säga. Så ser färgerna ut. Tror jag börjar med den här. Bara lite grann längst dit. Just det, då ska jag ha penseln också. Det är också från Essence. Här. Egentligen skulle jag vilja tvätta den först, men... Så ser den ut. Något platt och lite fluffig. Blir nog perfekt. Ganska pudrigt. Med lite duttut. Oj. Väldigt pigmenterad. Väldigt fin färg i alla fall, tyckte jag. Nu är ju inte jag världens sminkproffs och grejer, men jag tycker det är väldigt kul med smink och hudvård. Alltså det var en väldigt fin färg. Lägga på lite ljusare. Det var den färgen jag använde. Som var två på. Lägger på den. Slår av lite. Lägger bara lite kanten. Så jag har en palett här också uppifrån Essence, den här. Oj, vart den? Jo, den. Också väldigt pigmenterad och gillar det. Och jag gillar faktiskt Essence som märke. Det är lite roligt, billigt och som den här paletten verkar ju lovande. För mig då, som sagt, och jag har väl kanske inte provat allt här i världen, men... Gud, det var sjukt länge sedan jag hade så här mycket ögonsmink. Så, lite av den här ljusaste bara längst upp med den här röjna penseln. Lite glitter då. De hade ju den eller den. Jag kan titta hur de ser ut på. Det var de två, de där. De jag lägger på den här mörka. Gör nog. Jag vet inte om jag fick det. Kanske tar den här ljusare också lite grann på mitt på här. Lite trillar ner, men inte så mycket. Är det inte?
Vad ska jag göra nu då? Jag ska prova mascaran. Det var den. Emily in Paris. False Lash Extreme Volume and Curl. Och då har jag böjt fransarna. Gud vad min utväxt är gul alltså. Jag ska färga håret igen. Ska jag. Så här ser den ut. Ja. Jag tar på lite och se hur det känns. Jag har provat några essens mascaror och tyckt bra om. Så jag har finare fransar på det här ögat. Ja, de syns ju. Men det är... Jag tycker det är lite svårt med mascara och så här första... Intrycket för vissa är inte bra alls första gången. Och vissa aldrig. Ja. Som första intryck då lite... Ja, så de andra mascarorna som jag har provat. Tyckte de. Jag ska ju klart under ögonen. Och sen ska vi gå in på blush highlighten och läppprodukterna. Så där. Vart är ögonen? Gud vad jag inte är van att ha så här mycket smink. Jag har liksom kört mascara och foundation ett tag. Jag länkar alla produkter som jag pratar om i beskrivningen. Jag tror de finns att köpa fortfarande. För när jag köpte de här var det nyheter. Men sen, ja, var det lite dåligt. Och lite tjukt. Så då var det annat. Ja, nu går vi in på lilla blush-highlighten. Så ser den ut. Vad är det? Ta den här. Vi får se hur den känns. Jag har aldrig använt den faktiskt. Ni ser. Lite puderrökare. Slavar han lite. Fin var den. Den ger ju alltså lite färgen då, som ni ser. Och även liksom... ja, både lite rosa och som highlighter. Och så går jag över med svampen. Gud vad jag såg blek ut nu. Men så kan det vara. Ja. Jättefin. In på läppprodukterna. Då är det alltså en... Och jag tänker ju att alla grejer ska passa eftersom det är en kollektion. Här är den i alla fall. Och färgen är så här. Inget jag brukar använda. Men kör. Jag tyckte det var en häftig färg. Och sen kör jag läppglans över. Men först denna. Alltså, den är rosa. Men själva läppstiftet i sig känns väldigt krämigt. Gud vad mycket smink jag hade på mig. Det var i alla fall den. Och så sån här färg då. Vart det?
Då tar vi det här då. Då är det ett plumping lip oil. Med lite skimmer i. Se om det blir något plumping nu då när jag färg på. Det luktar lite mentolaktigt skulle jag säga. Det var i alla fall den. Vi får se om det börjar kännas lite på läpparna. Men inget farligt. Ja. Det var i alla fall... Oj, men gud. Så, jag får sitta lite här. Det var i alla fall dagens lilla testingvideo. Och jag har inte haft så här mycket smink på länge. Kul att prova. Var det? Yes. Börjar sticka lite på läpparna. Plumping lip oil. Börjar kännas lite mer och mer på läpparna. Ingen kladdig eller så, men den känns bra. Och sen har jag läppstift under mascaran. Ja, jag lär ju vänja mig med borsten. Men jag tyckte den var bra. Helt ok. Och som sagt, de här är ju skitbilliga också, så det är... Det kostar ingenting nästan, i stort sett. Paletten. Jag ska absolut prova fler kombinationer och skimmer och så vidare. Jag tyckte det varit jättefint i alla fall. Lite ovan med så här mycket smink, men ja. Får jag i alla fall tacka för att ni tittade. Och glöm inte att prenumerera, så ses vi i nästa video. Hejdå!